vi på ett Instagram-place där alla vill ta Instagram-fotos från gungor och träd och stolar. Ja, det är väldigt populärt. Jag har fått lära mig att Instagram är väldigt viktigt i den brasilianska kulturen. Alla ska ha det perfekta Instagram-fotot. Cajá é uma delícia, hein? É caprinha de lama. Caprinha de limão. Sim. Para você, moça? Só uma? Sim. Você quer uma caipirosca? A melhor caipirinha do Brasil. Sim. Samuel Drinks. É assim. Olha lá. Você fala português? Eu sou cego. Está muito bom aqui. Melhor de Jericoacoara. Ok? É o nome, né? Cachaça? Sim. Tapioca do Brasil. Olha lá. Muito bom, very strong. Agora vamos dar no ponto. Saúde. Meu Deus, que
tröttnar du aldrig på den här vin alltså. Väderomväxlingarna här är otroligt. Där har du liksom mörkt som bara den liksom, och sen så bara vrider man, så har du här borta. Alltså det är som är verkligen påskvart alltså. Men nu ska vi se, nu ska vi hitta in någonting. Chilla lite. Som alla andra gör. Ja, då har det blivit dags för lite lunch då. Då är det den här lunchbuffén. Jag ska testa ny då. Och då är det en helper. Så det är lite view då. Får se vad, det har, vad de har för mat. Kostar bara 40 spänn. Vad är det då? Nej, det var nog ingen sån restaurang. Det var jag som läste fel där. Det var från 20 reals. Så vi får se. Vi hamnar väl på samma ställe som man som jag går till hela veckan. Morgon. Men vi får se. Kul att testa något nytt också. Nu så. Ska vi hitta en ny gränd här. Ska vi se om vi kommer ut vid maten. Men se. Här är det jag har käkat en gång. Ser bra ut. Men ja, får se vart det går. Här är lite restauranger. Det blev ingen buffé. Men det blev en... Det blev lunch eller vad? Fisk ska jag äta. Det blir nog bra. Varmt där. Det här blev lite lunch. Så, då har jag en vilodag från turismen tänkte jag och ska gå och gymma. Se hur den lokala gymföreningen är. Här är fallhuset. Ja. Vi ser hur, hur mycket det kostar och hur det ser ut. Alltid lika spännande. Ska vi se om vi kan hitta lite käk då. Kanske en butik där nere. Ska vi se vad vi kan hitta för lunch. Man är pisseblöt. Thank you.
também gosto de tirar foto. Você sente ela se escondendo? Eu também gosto. Artesanal. Quando que aprendi? Já somos. Här i Järry. Det är
Nu är jag på en ny plats här. Yeah, väldigt nice här. Ja, det kommer man ju sakna lite när man drar härifrån. Ska ju på söndag blir det då. Nu är det fredag. Den här kommer väl posta, det här kommer väl inte posta om en vecka eller två kanske. Men ja, då ska jag till ett annat, till en annan sandlåda. Men så jag kommer nog göra en video hur jag tar mig dit. Hur ja, vägen till den andra sandlådan så att säga. Så det får ni inte missa. Det blir nog ett äventyr. Typ fem bussar. En övernattning någonstans. Sen är jag i den andra sandlådan. Men nu är vi här. Ska vi se vad jag ska göra. Resten av imorgon ska jag nog bara chilla på stranden. Nu har jag umgick med en Igor från Brasilien.